min hundmaskin, den fungerar så här. Man trycker på en knapp så kommer en hund ut. Den kostar 1000 kronor. Den kan många använda. Maskinen heter godismaskinen. Godismaskinen kostar 15 000 kronor. Man kan sluta ut godis. Den som ska ha den maskinen är kungen. Min maskin är en maskin som kan göra tiden snabbare. Om den hade funnits skulle den kostat 4 000 kronor. Min uppfinning. Jag vill uppfinna ett äppleträd som har en spak. Om man drar i den så blir allt fyrkantigt. Om man ska hämta något på ett tak kan man behöva den. Den kostar minst 1 010 000. Min uppfinning, den kostar 1 miljon. Ja, så här fungerar den. Man måste hitta nyckeln för att krossa upp den sänglås och krossa golvet. Sen måste man trycka in de röda knapparna. Sen kommer det upp ett system som man måste fixa. Jag skulle ha nytta av den, det är en fotbollsmaskin. Min robot, man trycker på en knapp, sen så vet den att det är dags att laga mat. Den är till mamma. Sen när roboten är klar med maten, då säger nu är det klart. Den kostar 4 000. Min automatiska robot. Man trycker på en knapp så att den städar ditt rum automatiskt. Den är till hela släkten. Den kostar 3000 kronor. När jag har tråkigt, då börjar jag spela Halo 00. Den måste ni köpa. Det är den bästa spelet. Det kostar 1000 kronor. Min uppfinning, jag stoppar in en diamant i en apparat och sen trycker man på en knapp och då blir hela världen gjord av Lego. Trycker man på den igen, då blir hela världen vanlig igen. Den kostar 1 miljon kronor. Jag ska ha den. Min uppfinning. Jag har hittat på ett slott. Det är en spak som utvecklar ett hus till ett lavaslott. Jag behöver ett sånt. Det kostar 3 miljoner. Det är en leksaksmaskin. Man stoppar in en leksak och sen så kommer den ut levande. Den kostar 88 kronor. Jag har hittat en godismaskin. För att använda den gör man koden. När man har gjort koden trycker man på den gröna knappen åt höger. Sen skriver man vad man vill ha för godis. När man har gjort det trycker man på den gröna knappen åt vänster. Sen öppnar man luckan så får du det godiset som du vill ha. Vem ska använda den? De som tycker om godis. Den kostar 10 000 kronor. Min robotscen. Om man säger in något så får man det man vill. Jag hade behövt en sån scen när jag skulle sjunga. Jag hade verkligen behövt en sån. Den kostar 100 triljoner. Det här är en pennmaskin. Den gör pennor tack vare sin grej i.
Den slår upp sin storspann och den åker in till en maskin så den görs ut i påsen och skickas den in till fabriken. Min godismaskin, den kan göra så det blir mörkt. Den kostar 3000 kronor. Man går in i maskinen, sen så går man till datorn, sen så tar man på sig två armband, sen så blir man frisk igen. Ja. Min uppfinning, det är en väska. När man öppnar den så kommer det ett tivoli. Den kostar 1 miljard kronor på Hitta Johan som behöver den.